Jag heter Mats Eriksson och jag undervisar i slagverk. Ja, jag vet inte, det var ganska lite. Man varit imponerad av sådana som spelar trummor och i band och sådär man såg och på olika ställen man var mindre och tyckte det där var lite häftigt och kul. Det var något som tilltalade mig egentligen. Svårt att veta vad det var, något med rytmerna och sättet att spela som gjorde att det där vill jag också göra, lära mig. Ja, det roligaste med mitt ämne är väl att det är så brett, så stort. Man kan spela så många olika stilar. Med trummor och slagverk finns ju i all slags musik, om det är jazz eller rock eller klassiskt eller marschmusik eller vad det än är, så finns ju trummor och rytmer med på något sätt, nästan i allting. Det är ju det som är väldigt kul. Så det finns mycket att välja på om vad man än blir intresserad av för musikform. Mm. Är mitt ämne svårt? Kan man svara ja eller nej? Det beror på lite grann. Men man kan väl säga att det är klart att det är svårt ibland. Vissa saker är väldigt lätt och man lär sig vissa saker väldigt snabbt. Och sen fastnar man ju på saker som man får öva en hel del på innan man klarar av det. Och sen finns det ju det som är riktigt svårt om man har spelat länge. Så man får, om man vill ha en riktig utmaning och gå vidare, så finns det ju naturligtvis jättekomplicerade saker att hålla på med hela sitt liv om man vill. Så att det är en stor blandning av både lätt och svårt och allting däremellan, kan man säga. Man börjar på mitt ämne när man går i klass 2 för det mesta. Och sen kan man börja senare, i 3:an eller 4:an kan man börja egentligen hur sent man vill. Så det är ingen, det är aldrig för sent eller för gammalt för att börja. Sen finns det några som provar lite 1:an och de får börja med och försöka. Det kan vara lite på gränsen till att man är lite liten ändå. Men det kan gå bra det också, det är så olika. Ja, det är så här då att enskilda lektioner så är jag ofta en och en, där man är ensam. Men så har vi ju grupper också, slagverksgrupper eller slagverksensemble. Där är vi ju fler, så vi spelar ju tillsammans med varandra också i slagverk. Om man måste hyra eller köpa sitt instrument när det gäller trummor, så är det så att ja, man måste köpa själv. Vi har inga trummor här på kulturskolan som vi hyr ut eller så, utan var en får skaffa med tiden då sitt eget trumsätt för det mesta, eller något annat slagverksinstrument. Det kan ju vara andra grejer också, men det är något man får skaffa på egen hand då. Ja, finns ju allt, kan man säga, att spela i då. Allt, och det är ju, ja, det som finns pop och rock och jazz och blues, och det finns ju marschmusik och så man kan spela trummor och slagverk i, alltså, om man vill spela till skivor eller så, eller till musik. Och om man tur så kommer man ju med något band så småningom och får spela någon slags genre man tycker om, och det kan ju vara. Men det, som sagt, det finns ju oändligt med musikstilar, så att och allt finns ju slagverk med i på något sätt. Ja, det är så, hur ofta man får spela upp och så, det beror ju lite på vad man är med i, för om man har kommit med i någon grupp eller ensembel. Men större evenemang, om man har sommarshower eller skolshower och julshower och lite sådana där tillfällen, och det kan finnas andra tillfällen, så har man ju möjlighet att spela upp om man vill förstås, om man tycker det är kul, om man övar in något stycke. Och då, så brukar det ju vara om man är med någon, för våran del i slagverket, att man har någon slagverksgrupp, och det kan ju vara någon som har hållit på en lite kortare tid och några som har hållit på längre, äldre elever som har hållit på ganska länge. Så kan man ju spela upp något lite mer finurligt, komplicerat stycke och sådär. Så. Men det är inte jätteofta vi spelar upp. Det är mest att vi övar och träffs och spelar här. Men det finns möjligheter till uppspelning, absolut.